Yo he tenido factorisera, cerrar, x capital 2 minus 100, y borrarme o. Om jag kan faktorisera den till 100 till 10 capital 2, så ser jag att den ser ut som en konjugat. Jag har två kvadrater som är minus emellan, så har jag x plus 10. X minus 10. B. Tar en annan penna. Fyra upphöjt till 2. Så har jag 4 upphöjt till 2 minus 25. 4 kan jag göra till 2 upphöjt till 2. A upphöjt till 2. Och sen 5 upphöjt till 2. Och det blir som sagt kvadrater igen och minus emellan eller subtraktion emellan. Så har vi, det måste vara konjugat. De måste vara konjugata. Faktorerna måste vara konjugata. Så vi har 2a. Och där har vi 5 i parentes och sen multiplicerar med 2a. Subtraherar vi med 5. C. Så 9 x upphöjt till 2 minus 1. Så 9 är 3 upphöjt till 2. X upphöjt till 2 minus 1 upphöjt till 2. Oops, det är samma igen. Så de måste vara konjugata faktorerna. Så har vi 3 x. Och där har vi 1. 3 x. Så där har vi 1. Det är ingen betydelse. Om ni skriver så här, 3x minus 1, 3x plus 1. Som vi har gått igenom i kapitel 1, multiplikation är kommutativa. Alltså AB är lika med BA. Ordningen har ingen betydelse. Okej, jag tar nästa. D. 49 är 7 upphöjt till 2. Så har vi igen 16x upphöjt till 2. Så har vi 4 upphöjt till 2. X upphöjt till 2. Konjugata de måste vara. På grund av det minus emellan. Eller subtraktion emellan. Så har vi 7. Och där har vi det med 4x. Sen 7. Subtraherar 4x.